Här kommer skottläget för Forsberg och det är tur i mål! Och så kommer direkt ut från utvisningsbåset till Taylor Mattsson. I mål! Taylor Mattsson direkt från utvisningsbåset. Klacken jublar. Martinsson. Och så styrning ett par gånger om. Och då är Taylor Mattsson där och styr in. Och då blev det väl kanske ett ganska bra jubileum i alla fall trots allt då för Taylor Mattsson som styr in det skottet och tredje målet. Wessel. Åh! Samuel och Mattsson gör 3-1. Det var svar direkt det.